Ja, för vi tänker ju mycket mot 94 och några som var hjältarna då, eller en av dem, det var ju Thomas Ravelli. Så jag tänker, vi har med oss Thomas nu och undrar, är det gamla minnen som kommer tillbaka, Thomas? Eller vad kände du när du såg matchen igår? Ja, det är svårt att svara på eftersom jag är hemma den här gången i Sverige. Men jag kan ju förstå hur folk kände det 94 när vi spelade. Och när det var så här fint väder hemma i Sverige och fick den här fantastiska känslan. Och den största grejen är ju egentligen också att ungdomarna idag börjar förstå kanske hur föräldrar och lite äldre kände det 94. Så de har ju den här, man kan dela samma känsla. Absolut, verkligen. Ja. Och vad säger du om matchen då, som du då fick se från soffan? Ja, alltså matchen i sig gestaltade sig på det vanliga viset att vi har ett äckligt bra försvarsspel. och motståndarna blir oerhört konfunderade och fattar inte hur ska vi spela och göra mål mot Sverige. De blir så trötta på det så till slut så gör de misstag och så har vi tagit och gör ett mål. Så att det såg ut som det brukar göra, men kanske ännu bättre försvarsspel den här gången då. Och du kanske tittar lite extra också på Robin Olsen. Vad säger du om hans insats? Han är så stabil, alltså det är ju, jag fortsätter han så här så kan han bli alltså VMs bästa målvakt. För jag tycker han ser, han gör inte några stora åthäv utan han står där och står rätt och överdriver inte räddningarna. Nej, jag är jätteimponerad av Robin. Det är vi många som är. Och jag frågar dig också, precis som jag frågade Viktor på plats i Moskva. Hur tror du att det går på lördag mot England? Ja, vi har ju en jättechans mot England. De är livrädda för oss i Sverige. Det enda som talar emot lite grann det är ju att engelsmännen är ungefär lika långa och samma fysik som svenskarna har. Vi har ju levt ganska mycket på vår styrka och längd nu de senaste matcherna. Så att, vad blir för resultat då? Det blir en holmgång och det kommer bli en väldigt tuff match. Jag tror att vi vinner på straffar faktiskt. Ja, och då blir det nagelbitare igen. Tack snälla Thomas, ja. Då får vi heja från soffan på varsitt håll. Tack för att vi fick ringa dig. Tack själv, ha det så bra nu, hej då. Tack.